lättast just nu för Camilla Persson som har 15-7 på Annika Eriksson. Och nu är det dags för ringarna. Annika, Camilla säger att hon är stark i den här grenen. Hur tror du att du är? Ja, det är faktiskt bara att erkänna. Jag är urdålig på den här grenen. Det är inte någon favorit? Nej, jag är så svag i händerna så jag har tappat taget liksom. Har du lagt upp någon taktik? Hålla mig kvar. Då får du komma till de röda ringarna om du ska få poäng. Måste ta mig och hålla dig kvar där. Ska göra det. Vi får se hur det går, Annika. Ja, bra. Ja, det gäller alltså att ta sig över i det röda fältet om det ska bli några poäng. Det ultimata är att man tar sig över till gladiatorns plattform. Om man 10 poäng, 5 alltså om man hänger i det röda. Men det är svårt, det har visat sig tidigare. Först ut i ringarna är Camilla. Och möter Furia. Dagen, varsågod. Utmanaren redo. Gladiatorn redo. 3, 2, 1. Vi har alltså en VM-roddare här i Camilla Persson. De är löjligt starka i överkroppen och dessutom som elitidrottare explosiva. Lite mer explosiva än en gladiator som jag kan tänka mig är lite tyngre i kroppen. Lite segare. Ja, det som är väldigt svårt här som man inte tänker på det är att hålla den här svingen i kroppen och att det faktiskt skär in väldigt mycket i händerna. Om men kolla tekniken på Camilla Persson. Furia är ute och seglar. Camilla tar sig stadigt fram mot plattformen och hon är där på 31-32 sekunder någonting. Långt inom den marginal på en minut det handlar om. Ja, Furia är ute på helt fel sida där. Camilla som alltså hängde kvar förra gången i det röda i grundomgången tog 5 poäng. Nu tar hon en 10 poängare på ett mycket, mycket imponerande sätt. Den där vägen hade du tänkt ut i tid, va? Ja, jag körde samma som sist gång. Men sist gång så var Amber i vägen, men det var hon inte. Nu var inte Furia i vägen den här gången. Furia hann inte tillbaks. Nej. Du plockade snabbt dina 10 poäng. Ja. Du har 25 poäng nu. Ja. Bra, Camilla! Ja. Snabbt var ordet sabull, det var rekordtid på Camilla Perssons överfart till gladiatorns plattform. Drygt 30 sekunder bara. Och nu ska Annika möta Kobra! Över till Dagen! Utmanaren redo. Gladiatorn redo. 3, 2, 1. Jag har sett Annika träna och hon har haft väldiga problem med den här grenen. Fast jag tycker hon öppnar ju hyfsat. Hon är iväg i alla fall. Jag tycker hon borde ha starka händer tack för sin karateträning, men tydligen inte tillräckligt. Nej, hon hade svårt att ta sig framåt på träningen och nu går hon framåt, men då tar hon sig rakt emot Kobra. Ja. Aj, aj, aj. Ja. Nu sitter hon fast. 30 sekunder. Hoppsan, där åkte Annika ner i mattan. 30 sekunder, ungefär lika lång tid som det tog för Camilla att ta sig över och ta en 10 poängare. Du var snabbt på där. Det var en bra väg. Kobra hade sett vilken väg du skulle ta. Mm. Men det började bra i alla fall. Det började bra. Varför bytte du inte sida? Det är för jag vet inte hur man gör. Jag tyckte det såg ut som du visste alldeles utmärkt hur man gjorde. Uh-uh. Ja, du gick rätt i famnen på henne. Tyvärr. Det. Du hade kunnat plocka många poäng där annars tror jag. Det har blivit så. Det var bra jobbat, Annika. Tack. Varför bytte du inte väg? Jag vet inte hur man gör så. I alla fall ärligt. Mm. Det är svårt att byta riktning här, det ska man vara klart för. Hon tar sig över det röda fältet, det gör hon faktiskt. Det har vi inte krediterat henne för. Men när hon får Kobra runt midjan här så går det inte att hänga kvar. Camilla, 25 poäng. Annika, 7. Ett ryck ifrån roddartjejen Camilla Persson. Vid den första anblick verkar hon lugn och avslappnad. Nästan loj. Men skenet bedrar. Blixtsnabbt kan hon ändra skepnad och få något farligt i blicken. Och när Kobra sätter fart gäller det att inte stå i vägen.
Hon accelererar från 0 till 100 på nolltid. Och inget kan stoppa henne. Ja, Andy, du gjorde en fantastisk fin omgång i ringarna förra gången. 10 poäng. Tror du du kan göra om den bravaden en gång till? Ja, definitivt. Det tror jag. Vilken taktik har du nu? Ja, det, vi tar det som det kommer får vi se. Det beror på lite vad gladiatorn gör. Ja, och då gäller det att välja sida snabbt som ögat. Ja, precis. Ja, du har en ledning och du kan fortfarande dryga ut den om du fixar lika bra som förra gången. Ja, det får jag hoppas. Så ska det låta. Ja. Bra skärmdrollen. Tackar. Och förra gången var alltså grundomgången där Andy var första utmanare att ha 10 poäng. Men det blir jobbigt mot Seke som är 30 kilo tyngre om nu Seke får tag i Andy. Det är ju inte säkert. Nej, Seke han är inte bara tung. Han är faktiskt snabb också. Jag tror nog han tar det här. I ringarna har vi först ut Andy. Och vi har Seke på andra sidan. Varsågod, starta dagen. Utmanaren redo. Gladiatorn redo. 3, 2, 1. Seke avvaktar sin vana trogen. Han står och kollar vilken väg utmanaren tar. Och Seke är så cool i ringarna för han har alltid en massa tricks för sig. Han är så säker på redskapen. Andy försöker välja väg men ni ser vad fort Seke rör sig i sidled. Nu är Andy nästan förbi. Men han faller för att Seke tar hans ring. Ja, han såg nästan ut så. Ja, tror när han ska byta grepp då så är ringen borta. Han drog undan ringen för den. Han missade. Jag har aldrig sett tidigare. Ja, Andy. Det gick inte lika bra den här gången. Nej, han lyckades få tag i mig där nästan. Han tog din ring i flykten, tror jag. Ja, jag såg att han var på väg på andra hållet så tänkte jag, då går inte jag dit där alltså. Men sen så när han skulle tillbaka, då var det ju ringen borta. Och då hade han ju den, det var lite jobbigt, om man säger så. Ja, det kan man säga var jobbigt. Men det var bra kämpat, för han är duktig säkert. Ja, han är det. Ja, det är bra ändå. Ja. Hoppas att kameramannen har fått med det här tricket då. Jag ska se, han går upp och han... Där tar han ringen. Han plockar bort den helt enkelt. Han rycker iväg den. Otroligt bra gjort. Ja, fräckt. Ja, fräckt gjort kanske man ska säga. Nästa manliga deltagare ut är Andreas. Han möter Trom. Över till dig, Dagen. Utmanaren redo. Gladiatorn redo. 3, 2, 1. Andreas Larsson är iväg. Liksom Trom för gladiatorerna som inte är så vanligt förekommande i ringarna. Trom är ju snabb i klättring och sådana grejer. Men man ser att han har lite problem med balansen här. Ja, Trombe är snabb som sagt, men här är han ganska oprövad och jag tror att han kan få problem här. Utmanaren varnad. Ja, fast det är Andreas som har mest problem tydligen. Han blir varnad av Daggen här för att han hänger för länge utan att byta grepp. 10 sekunder har man på sig, sen måste man byta grepp. Mm, nu avvaktar Trombe vad nästa drag blir ifrån Andreas. Ja, det jag säger att det blir inget drag alls. Nej, det verkar inte bli det. Nu måste han byta, annars så kommer Daggen att diska honom. Andreas, kom igen nu. Han har en röd ring. Och den håller han fast i. Men där går signalen. Förlänger ringarna. 43 sekunder. Sen är det färdighängt för Andreas Larsson. Som hade behövt träna lite mer på ringarna. Publiken buar, men jag menar, det var ju ett riktigt beslut. Ja, du vet vad det har varit för fel. Ja, jag hörde en varning, men jag hörde inte två. Jag vet inte. Nej, det är en varning och sen nästa gång du får varning, då är du diskad direkt. Det var så han menade. Jag tycker att gladiatorn hängde också ganska länge i sin ring. Men vi har en överdomare och vi får höra sen vad Daggen säger. Ja. Det är bara bit ihop. Glöm det här. Titta framåt istället. Ja. Kom igen! Ja, det var ingen uppvisning direkt av Andreas. Man måste ju få pendling på kroppen. Och blir man stilla här så då är det jättesvårt att ta sig vidare. De avvaktar för länge här båda två. Han ser ju jätterädd ut. Ja,
Dagen var hela den här. Gladiatorn tycker jag hängde de minst lika länge som vad Andreas gjorde. Det är så att gladiatorn ska bara försvara sitt område och Utmar måste vara offensiv och ta sig över på andra sidan. Han hängde alldeles för länge. Ah, jädra hårding. Ja, du vill ju att du ska följa reglerna, du har sagt hela tiden. Ja, men inte bara, jag tänker på gladiatorerna ska följa reglerna. Din grymning. Ja, grymning var det. Det blev inga poäng för killarna i den här grenen. Andreas står kvar på 17, Andy leder fortfarande, har 24. När det är dags för bungeebollen, när man hoppar bungee jump, studsar upp för att plocka ner bollar. Röda bollen högst upp, 3 poäng. Blå, 2 poäng. Gul boll, 1 poäng. Man har 60 sekunder på sig. 2 gladiatorer försöker hindra och obstruera. Och vi har Annika och Camilla mot Kobra och Valkyria. Dagen, ta över. Utmanarna redo. Gladiatorerna redo. 3, 2, 1. Då studsar vi igång. Rakt upp går Camilla, får med sig en blå boll. Hur går det för Annika då? Hon kommer tomhänt tillbaka till plattformen. Ta ny sats. Ingenting för höjdräddare här. Så hoppar de ungefär samtidigt. 15 sekunder har det gått och så rasar det massor med bollar. Och där hamnar Annika upp och ner i någon sorts självsvängning. 2 nya poäng för Camilla och 2 poäng för Annika. Annika får bra studs faktiskt och så krockar hon. Men får ändå med sig bollen, ja. 40 sekunder nu. 4 poäng för Annika. Hur går det för Camilla, Robe? Ja, jag tycker båda tjejerna... Oj, där smällde det till ordentligt. De klarar sig bra ända fram till dess. Där fick hon en ordentlig smäll. Du tycker smäll. Båda tjejerna klarar sig bra? Ja. Valkyria var det trots att smällde i Annika där. Ja, de ska ju vara i vägen och det var hon ju verkligen. Lite väl mycket där kanske. 2-1, där var det slut. Och då stannar väl tjejerna på 4 poäng. Var det då? Men du frågade hur jag tyckte de skötte sig. Jag tyckte Annika hade bättre frånskydd. Hon kom högre upp flera gånger och hade på gång att ta röda bollar. Men hon tappade tyvärr en gång. Till Annika. Annika 4 poäng. 4 poäng också till Camilla. Ja, utmanarna får nöja sig med 4 poäng. Var det där? Det är en ganska klen utdelning i den här grenen. Men tekniken var inte alltid den bästa. Titta här bara när Annika hamnar upp och ner. Hon greppar förtvivlat. Ja, och det skulle bli värre för hennes del. Vi ska se om vi får någon repris på det så småningom. Vi tittar på Camilla, jag håller med dig. Hon har ett sämre frånskjut i golvet. Allsamma, men då ser det väldigt grötigt också. Jag tror hon gör ett bra jobb här. De blockerar fint. De blockerar och Valkyria blockerade så väl att Annika faktiskt fick en ganska otäck smäll. Så vi får se det här. Det är tur, säger jag, att Annika har tandskydd och hjälm. Kolla nu. Och är karatetjej som tål en sån här smäll. Det här är... Det är nästan så att jag tror det är väldigt otäckt. Ja, en topp på örat. Hon blir hängande där, men vid liv och medvetandet. Poängmässigt, Camilla 29 poäng. Annika 11 poäng. Det börjar se jobbigt ut för Annika inför hinderbanan så småningom. Valkyria backar inte för konflikter. Och hon älskar att ge svar på tal. När det kommer till framgångarna på arenan har hon all anledning att vara kaxig. Här är hon en av de starkaste och envisaste. Och hon skulle aldrig drömma om att be om ursäkt för sin existens. Hon är klok och vacker och hon tål att tittas på. Andy Ljunger upp 67 kilo och Andreas Larsson 82 kilo. Man inbillar sig Ove att det här med vikten har betydelse när man ska hoppa banden. Nej, här har det faktiskt inte det. Därför man anpassar styrkan på de här banden efter kroppsvikten. Så att de som är lite tyngre har något hårdare och de som är lättare något mjukare. Och först ut har vi Andreas. Sen har vi Andy. Hero. Och Isor. Varsågod Dagen. Utmanarna redo. Gladiatorerna redo. 3, 2, 1.
Femte grenen för herrarna är igång. Det går bra för Andy som får tag i en blå boll direkt. 2 poäng. Tar lite tid att komma upp på pyramiden, men han har inkasserat en 2-poängare. Medan Andreas Larsson har svårt med tekniken, han hittar inte tillbaka. Så då fångar Andy faktiskt en röd boll. En 3-poängare, 5 totalt. Uppstudsar Andreas Larsson, men han studsar förbi. Och lite fritt fall över det där. Ytterligare en poäng av Andy Ljungrup som har väldigt, väldigt bra teknik, tycker du inte, Rove? Ja, verkligen. Han lyckas undvika sin gladiatormotståndare här också. Han tajmar in hoppen väldigt fint. Han samlar poäng i varenda hopp. 2 röda och 2 blåa bollar. Andreas Larsson får tag i en röd. Ja. Men han missar sin pyramid och kastar i den där 3-poängen. Det har gått 50 sekunder nu. Det är mindre än 10 kvar. Vad är gladiatorerna? Ja, det kan man undra. Där dök i alla fall Hero upp. Och så är tiden ute. Och det blev en herrans massa poäng för Ljungrup. Uppåt en 10-11 poäng till Andreas. Och det blev bara en röd boll för Andreas. 11 poäng till Andy som visar att det där med vikten inte alls så stor betydelse. Han har väldigt bra teknik. Ja, han överträffar sig själv. Han är otroligt laddad. Han trycker ifrån, ända nerifrån, upp, högst upp, får tag i bollen. Han lyckas hålla också. Ja, medan, och han tajmar sina hopp så att Isor och Hero är på sina pyramider när han hoppar, så att säga. Ja, han fintar lite och hoppar i rätt ögonblick. Och så har vi Andreas då, som inte lyckades riktigt lika bra. Men här får han fall tag i en röd boll och det är ju 3 poäng. Ja, det är den enda poäng han fick, den där 3 poängen. Lite rymdkänsla över det där. Ja. Andy rycker ytterligare. Han har nu 35 poäng medan Andreas Larsson har 20. Och så var det dags för den sjätte grenen för kvällen som är gallerburarna, där det gäller att förflytta de här kolossala burarna runt en spelplan upp på poängplattor. Då får man 3 poäng. Man har 90 sekunders jobb framför sig, hårt jobb. Man jagas av 2 stycken gladiatorer. I gul bur, Annika. Furia. Elektra. Dagen. Regera. Utmanarna redo. Gladiatorerna redo. 3, 2, 1. Här rullar utmanarna ner för att krocka med gladiatorerna i mitten och då går klockan igång. Alltså 90 sekunder handlar det om. Och det är svårt, Ova, att få fart på de där burarna till att börja med. Ja, det är det verkligen. Det gäller att ha fart. Och det ser ut som de båda utmanarna har fått ganska bra fart faktiskt. Ja, de har i alla fall lyckats ta sig upp på de där plattorna. Det är inte enkelt. Det är 3 poäng vardera. 3 poäng för varje träff alltså. Oj. Bra. När Camilla får ytterligare 3 poäng. Det gäller alltså att pricka mitt på här för att den här sensorn ska registrera de här 3 poängen. 9-6 för Camilla, då har det gått en halv minut. Och vi ser hur Camilla faktiskt har bra rull på sin bur. 12-6. Annika, hon är loss. Var är gladiatorerna? Annika träffar inte rent. Ser ni vad nära det var? Det gäller att komma mitt på, prick på den där poängplattan. Det är omöjligt att vända på det sättet. Det är alldeles för tungt för det. Det hon, hon får lite hjälp, en liten knuff. Och så ryker det ordentligt. 15-6 för Camilla när det har gått en minut. Och då är det halvminuten kvar nästan. När Camilla är uppe i 18 poäng. Hon verkar väldigt duktig i den här grenen. Men det är ju där roddare, starka. Mm. Benstyrkan gör att hon får fart på den här galleburen. Där Annika fan, 3 poäng. Annika får en, jag tyckte inte det var någon riktigt schysst träff. Men hon fick i alla fall en 3-poängare. Det kan hon behöva för där är tiden ute. Camilla har 18 poäng. Annika bara 9. Och Annika ligger lite skrynkligt till inför hinderbanan, minst sagt. Det blir många sekunder att ta in det där. Camilla, en ny fin uppvisning. Det lönar sig att träna rodd tydligen. Annika hängde inte med, fast ni är en okej score i den här grenen. Absolut.
Beträffande Camillas score så får vi nu höra att hon har blivit av med 3 poäng. Och det här ska då vara skälet. Indikatorn löser ut trots att det inte var en ren träff. Hon får en knuff med sin bur. Du har det tryggt vi var här inne, Camilla. Ja, det kan man säga. Hörru du, det blev storslam det där. Ja. 15 poäng. Ja, helt otroligt. Och det var inte så att du var poänglös innan heller, kan man säga. Nej, jag var inte det. Du har ett rejält försprång nu i hinderbanan. Ja, det kan jag behöva för Annika. Jag vet att Annika är snabb i hinderbanan. Du vet det? Yeah. Ja. Vi får se hur det går. Ja. Det blir spännande. Yeah. Ja. Grattis, Camilla. Ja, här ser vi hur jobbigt det är att få igång de här burarna. Från stillastående. Annika kämpar hårt och får lite hjälp också av funktionärer att knuffa igång. Och så är det då i rök och damm Camilla Persson i sin bur. Undrar, hur ska man veta åt vilket håll man ska rulla när det ser ut så där? Det är lätt. Camilla, 44 poäng. Det blev alltså 15 i grenen för Camilla. Annika, 20. Hon fick 9 poäng här. Det här är 12 sekunder i hinderbanan. I orange bur har vi Andy. I gul bur har vi Andreas. Och sen har vi Plexus. Och Titan. Varsågod, Dagen. Utmanarna redo. Gladiatorerna redo. Ja! Redo! 3, 2, 1. Så rullar vi igång då, och nu gäller det för Andreas Larsson att utnyttja att han är skrinnare, stark i bena och tyngre jämfört med en lätt friidrottare som Andy Ljungerup. Han har ju ett stort försprång att knappa in på Andreas Larsson. Men han missar den första poängplattan trots att han är uppe på den. Och så försöker Andy då, kommer snett upp han också. Var är gladiatorerna? Här kommer de med väldigt fart. Är de bra på det här? Ja, både Plexus och Titan är väldigt duktiga här. De väger ju 100 kilo och ganska lätt att manövrera de här tunga burarna faktiskt. Det gäller att kunna byta riktning. Där pyser det till. Andreas Larsson har 3 poäng. Och ni ser, Andy försöker lägga hela sin kroppstyngd. Och det är inte så mycket, det är 67 kilo för att vinkla buren då i höger riktning för att ta poäng. Men missar det. Missar det. 50 sekunder. De blockerar väldigt bra här tycker jag, både Plexus och Titan. De gör ett otroligt bra jobb. Mm. Andy sätter fart nu, men jagas av gladiatorer så att det står härliga till. Han får inga poäng, ser du? Han kan inte byta riktning och komma upp på plattan. Och där knuffar Titan bort Andreas Larsson från en möjlig poäng. Och nu då? Andy, där satt 3 pinnar. Det är så att det har gått 1:15 nu när Andreas gör sina 6:e poäng. Andy gör 6 poäng. Andreas gör 9 poäng. Nu hänger inte gladiatorerna med längre i slutspurten. Andy då, han behöver 3 till och det får han. Jag tyckte inte den där träffen var helt ren den heller. Men han får 3 poäng. 9-9 slutar det här äventyret efter en fartfylld tävling. Härlig slutspurt tycker jag att utmanarna här. Ja, du ser hur trötta de är. De ser rätt ofarliga ut där inne. Ja. Ja, Andreas, var det jobbigt? Ja, det känns. Ja, men du fick i alla fall 9 poäng. Ja, vad fick han då? Han fick också 9 poäng, ah! Andy. Så det är lika avståndet inför hinderbanan. Ja, min favoritgren. Ja, och du har mycket flås kvar till den, hoppas jag. Då blir det köra av. Då blir det köra av, så ska det låta. Här har vi då utmanarna in action. Andreas Larsson i den gula buren och Andy då i den orangea, och det pyser och ryker här så det står härliga till. 9 lika, men de flesta poäng kom i slutet. Ja, gladiatorerna blockerar bra till att börja med, men mot slutet verkar de tröttna. De tappade, tror jag, tajmingen här. Den där poängen tycker jag är tveksam, men det är ju Dagen som bestämmer. Han har godkänt och det innebär att poängställningen är följande. Andy har 44 poäng, Andreas har 29. Det är 15 poängs skillnad. Det betyder 7,5 sekund på hinderbanan som är ett kraftprov.
som heter duga. Där det är mycket klättermoment och där man får jobba med benen i slutet av banan och rätt mycket armar under den första delen. Här kan mycket hända. Damerna först. Camilla, du startar på min första signal. Annika, du startar på min andra signal. 3, 2, 1. Camilla Persson i 12 sekunders försprång, alltså över bommarna och upp 3, i klätternätet. 2, 1. Men Annika är vass i hinderbanan. Ni ser vilken fart, vilket tempo, Ove. Ja, Camilla ser verkligen tveksam ut i starten här, tycker jag. Ser långsam ut rent utav, medan Annika verkar vara blixtsnabb idag. Hon tar sig ledigt upp över kanten och slänger sig ner i nätet. Hon har nästan tagit in de där 12 sekunderna redan. Ja, hon är i fatt. Hon fastar lite grann, men hon är i fatt nu på repet. Ja, och se, oj, vad snabb hon är upp här. Hon är redan förbi. Fantastiskt. Annika Eriksson, karatetjejen, har tagit in 12 sekunder på så kort tid i hinderbanan. Och hon var ju dålig i ringarna, men det här gör hon jättebra. Ja, hon tog sig tid att ta såna magnesia på henne, den här kritan du vet som dammar, så att hon fick ett bra grepp där. Och vad händer här? Hon tvekar, Camilla. Ja, verkligen. Vad som hände? Hon såg lite rädd ut. Och när hon skulle upp i trapetsen och tappar ytterligare någon sekund. Annika däremot målmedveten, och ni hör publiken i bakgrunden. De är i extas. Hinderbanan är höjdpunkten på hela tävlingen. Och ja, det vet det katten om Camilla hinner i fatt Annika nu, som ser så bestämd ut ner i mattan. Och fort går det också. Camilla är kraftigt efter henne, ja, tyvärr. Men vi har ju sett att det händer saker här, ja, ibland på de här vippbrädorna där nu är Annika folk försiktig. Ja, där folk kliver av för tidigt och får straffsekunder. Oops. Nu då, vad ska hon göra nu? Ja, nu tar hon ordentlig sats här. Kom igen. Och på ren vilja. Och med bra frekvens, och ni såg den där lilla glädjeyttringen precis innan hon slängdes i lianen. Annika Eriksson kramar av Agneta Sjödin och är jätteglad. Annika, får vi se dig? Helt otroligt, jag är imponerad måste jag säga. Du startar 12,5 sekund senare och går om. Du är ju fantastisk på hinderbanan. Grattis till final! Camilla, det gick inte vägen nu. Nej. Vad hände? Nej, jag vet inte, jag fastnade i första nätet totalt. Ja, du fastnade med foten och klättrade ner innan du klättrade upp i repet. Ja, jag ramlade ner för repet där. Det var... Ja, du är inte vidare i final, men du har kämpat bra så här långt. Ja, det har jag gjort. Tack för att du var med. Tack. Ja, här trasslar det till sig lite grann för Camilla som fastnar i nätet. Men du ser, Ove, det är liksom ingen riktig fart. Nej. Ingen action i det hon gör. Nej, jag tycker Camilla är lam från början här. Hon har ingen go i kroppen. Kan det vara nerverna? Ja, jag tror det. Och det är, som vi har sagt tidigare, mycket, mycket, mycket svårare att jagas än att jaga. Man får en enorm adrenalinchock i kroppen. Ja. Man blockerar sig själv. Medan Annika då är så bestämd i allt hon gör. Titta bara på viljan där när hon ska upp för bandet. Jag tror hon fick ut händerna och ta tag i repet i alla fall. Nej, en bra fight. Mycket bra. Nu är det dags för herrarna. 7,5 sekund skiljer dem. Andy, du startar på min första signal. Andreas, du startar på min andra signal. 3, 2, 1. Ska vi se om Andy gungar upp, pallar för trycket. Han har gjort en explosiv start, men det går fort för Andreas Larsson. Titta! Oj, han är lite för fort. Han halkar där när han ska ta avstamp i trampolinen och upp i nätet. Och han klättrar lite sämre än Andy, tycker jag. Mm. Andy har vi sett tidigare, han är ju ruskigt snabb. Så att, och han tar sig också tid att ta den här magnesian, den här kritan i händerna för att få ordentligt grepp. Och så cyklar han med lätt böjda armar, precis som han ska. Det är ingen riktigt flyt i den där armcyklingen, men han tar sig, ja, gör han det. Nu sitter han nästan fast, hörru. Ja. Tappar några sekunder där. Men Andreas har klara problem i den här armcyklingen. Ja, Andreas Larsson har alldeles för raka armar. Ja, men han är uppe på podiet och kastar sig i trapetsen. Han närmar sig. Han närmar sig, det gör han. De har varit ute i snart en minut. Och Andy har faktiskt problem i nätet, ser du det? Ja, han blir nervös nu när han känner trycket bakifrån här.
Han är uppe över kanten alldeles strax. Ska klocka det 1.08. Och så ska han upp i linbanan då. Där är hans motståndare över kanten. Motståndaren Andreas Larsson är 5 sekunder efter. 5 sekunder bara. Puff, ner i mattan. Och oj, vippredan. Ja, det här blir spännande. Ja. Andreas Larsson har problem med den första vippredan och nu grejar väl Ljunger upp det här. 1 minut, 37 sekunder har varit ute. Han har väldigt fort upp över kanten och i linbanan. Och det tog 1 minut, 41 sekunder för Andy Ljunger upp att vinna den här semifinalen när det gäller hinderbanan. Bra gjort! Det ska bli kul att se den här killen i finalen sen. Ja, det gick vägen. Ja. Tungt var det, men det gick vägen. Ja, du fick tuff motstånd av Andreas, men han fixade inte. Hade du läget under kontroll hela tiden, tyckte du? Jag fastnade himla många gånger i klätternätet. Jag fick ju genom foten där jättemånga gånger. Men den där tänkte jag var på att ta det lugnt, så fixade det sig. Det låter som du är lite andfådd. Ja, lite. En kanonapplåd, du är i final! Yeah! Yeah! Tack, ja, du är trött nu va, Andreas? Ja. Du kämpar upp bra där tycker jag, försprången som Andy hade. Han är duktig. Han är duktig, ja. Jag var lite rädd att du skulle falla från handcykeln där. Ja, var nära. Det var modigt gjort där på slutet. Ja, för tunga ben, för klena armar. Kämpa mycket bra, Andreas. Bra. Andreas Larsson i trapetsen och i det här läget så är han ju faktiskt nästan i fatt, det ser ni där. Och Andy har lite problem, som han själv sa, med det här nätet. Men det grejar sig till slut. Han kliver igenom där. Det gäller att hålla fötterna på plats. Ja, där är ju för att han är jagad. Så han, ja, blir för ivrig. Men här har han nytta av att han är friidrottare. Slutet där det är mycket ben. Där har han tempot och det är liksom ingen snack. Vi har sagt det förut, vi säger det igen. I hinderbanan kan allt hända. Nu har vi 2 nya finalister, Annika och Andy. Ja, och titta nästa fredag, för då kommer den tredje och sista semifinalen gå av stapeln. Missa inte det. Vi syns då. Hej! Gladiator.